Och poängen då? Det är ju det som är för studiemedel. Ja, där har jag ju att jag ska läsa matte på SU i sommar. Och jag ska även läsa någon tjofsan hoppsan på BTH. Mm. Fast på det andra campuset. Så det gör mig så att jag kommer till poänggränsen. Mm. Annars var det knapert. Ja, för det var det jag menar. Du har gått ett år och gått på kurser, men du får inte tenta och får inte göra det och det är inte rätt där. Ja, det är 22,5 poäng liksom, så att det är en hel del. Vilket var därför de så här urfolket bara, wow! Så att nu i efterhand så har jag ju då visat att jag inte alls kan skriva den där tentan som hindrar mig från att få Camilla Strött. Mm-hmm. Mysstudent. Whatever student. Jag vet inte vad hon heter längre. Fast enligt henne så fick man ju kalla folk efter deras namn. Så att jag borde kunna kalla henne för Michaela. Korrekt. Mm. Det är ju spännande att läsa att man kan bli så här våldförd på även på statliga myndigheter. Och inte bara kommunala skolor. Men de som sa att det var helt okej att gå och allt det där. Vad säger du om har du pratat med dem? Nej, det är det jag ska göra. Jag har inte pratat inplanerat. För jag tycker att det är rätt så viktigt att berätta att ja, men hallå, det här går ju inte. Ni kan inte säga. Sen ska jag försöka boka in ett möte med dekanen. Mm. För att försöka se hur jag då kan. Dels hur styr jag upp examenstiden. Mm. För att Google har pratat av sig genom om vill verkligen att jag spyr ut den. Och dels för att jag vet, kommer inte så långt som jag har kommit till. Smör och socker först. Mm,